Matte har fått jobbet! Va? Matte har fått jobbet här i Karlstad. Ja! Filma inte mig. Då kommer han flytta hit. Vart ska han flytta? Har han fått jobbet? Ja, det vet jag inte. Vad är det för jobb han har fått? På bank. På banken. Nej! På SCB-banken. Har du fastnat? Ja. Har du suttit här en halvtimme nu eller? Jag vet inte. Filma mot Nils hit.